Hej, välkommen till Grubbsala. Tjena, 50 cheeseburgare. Är du säker? Ah, ja, vi är rätt många i familj, många syskon så. Absolut, någonting annat? Det är bra så. Då är du välkommen fram. Tack. Tjena. Det blir 650. Det kommer ju ta ett tag, men det antar jag. Ah, ja. Hur lång tid ungefär? Jag ska kolla. Nej, vadå fel kod, försök igen. Beter dig som en katastrof. Jag sa på allt. Jag säger 10, men jag är inte säker på att det stämmer. Vad sa du, 10 minuter? Ja, de säger i alla fall, men räknar med 10 minuter en kvart. 10 minuter sa han, kanske en kvart. Okej, okay, vi får se om han gör det på 10 minuter. Han får 15 minuter också, för han sa det i slutet också. Men jag tvekar, så vi kommer att behöva sitta här ett tag. Men 50 kis, 670 spänn. Det är så här, ja. 650. Var det 650? Kanske var 650. Tackar, tackar. Tack. Åh, fy fucking... Satan vad det väger! Nu är det raka vägen hem, snabbt som fan så vi kan käka de här varma. Vi vill inte ha några jävla kalla hamburgare, det går inte att käka. Så nu flyger vi härifrån, okej, kan man åka ut där? Nej, jo, nej, det kunde jag fan gjort. 50 cheeseburgare, damer och herrar. Ja, ungefär för 3 år sedan så körde jag det här. På en timme klarade jag 11 cheeseburgare. Jag kollade tillbaka på den videon igår och tyckte jag var så jävla värdelös. Jag bara, fan, alltså 11 cheeseburgare på en timme. Jag är bättre än så. En sak är säkert att jag inte kommer klara det här. Fan, vad äckligt är det. Fan, det luktar skit. Fy fan. Det luktar bakfylla. Femte cheeseburger på en timme. Jag kommer nog inte klara det, men målet med det här är att kolla hur många jag kommer kunna klara av på en timme. Som sagt, för 3 år sedan, 3,5 år sedan om jag ska vara exakt, så klarar jag 11 stycken cheeseburger. Vilket är sämst, det är fett dåligt på det. Jag ska vara bra på att äta mat, mycket mat. Det var en idé jag fick idag faktiskt, jag har inte förberett mig ett skit för det här. Alltså, jag har käkat frukost och lunch idag. Jag har inte tagit ut magsäcken på något vis, ingenting. Ska vara helt ärlig, så jag är inte ens hungrig. Men, jo, lite hungrig faktiskt. Kommer jag över 11? Då blir jag glad och det är dit vi vill komma. Glöm inte att lämna like på den här videon, damer och herrar. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Snart är det 300 000 prenumeranter och då jävlar. Ja, då händer någonting. Let's go, nu kör vi. Nu, det är inga konstigheter, det där är bara raw shit. Vi bara, let's go. 3, 2, 1, start. Nu flyger vi. Jag tänkte på det. När fan var det jag senast åt en cheeseburger? Jag kan inte minnas. Det måste ha varit typ såhär. Kanske var förra gången jag gjorde den här videon, 3,5 år sedan. Nej, det är så topp. Nu är jag klar. Va? Va? Vad säger du? Tänk att det är som att du tränar. Alltså, käkan, det är så här. Är det din första cheese? Andra! Jag har fan blinkat! Jag känner mig som Matt Stoney. Som fan, Matt Stoney. Let's go! Han börjar inte varma längre med ljumna, vilket är lite onajs, men okej. Okay. Nu flyger vi. Klarar 1,5 kilo kött på 11 minuter, borde klara 20 kilo tycker jag. Hej alla! Åh jävlar, vad är det som händer? Jag ska äta 50 cheeseburgare på en timme. Kommer jag klara det? Vi är så sjuk om det där är för Donken. Det är från Donken. 3 nere va, det är fjärde. Okej. Okay. Du är hemma? Ja. Vill du komma ner och hämta några hamburgare och lägga in i ugnen? Ja. Okej. Femte. Jag gillar inte cheeseburgare. Jag tycker att det smakar skit. Det där är inte från vegrikosan, det kan jag säga rakt av. 5 minuter då. Det är 1 minut. Åh fy fan. Hur många kan man klara? Jag tror över 20 i alla fall. Det ser jävla gott ut. Tycker du det ser gott ut? Är du skickar ut eller? Ta den. Jag kommer inte klara det. Jag äter inte gurkan. Hur många är jag på? Det är 5:e. Nej, 6:e tror jag. Är du med? Nej. Jag har inte förberett mig. Skit, kommer jag över 11 nu? Det är min 7:e va? Det är bara 5:e. 3, 2, 1, let's go! Fy fan. Nu börjar kännas. Nej. Jo. Det har gått 7 minuter också. Det har gått 7 minuter. Kom igen, du måste vara i fas. Fuck. Fan. Är du mätt? Känns. Det kom som en bomb i kaggen, som en kula. Fuck, vad topp det är! Åtta stycken nere. Jag har inte druckit någonting. Nej, jag måste ha en klunk alltså. Liten.
fan vad ont gjorde så här. Jag. What the fuck? Jag har aldrig varit med om det innan. Alltså inte så där hårt. Ah, vad ont gjorde. Jag tog ett bett där förut. Nej, det har inte gått länge. Det har inte gått länge alltså. Nu kör vi. Disrespect. Fan! Nej! Tänk att jag har gått 10 minuter, du har fortfarande 50 minuter kvar. Ja, det vet jag. Jag hinner vila. Elva stycken är nere på 15 minuter. På ungefär 15 minuter då gjorde vi 11 stycken, vilket var mitt rekord på 3 timmar. Nej, på en timme på för 3 år. Fuck. Ah, jag kan inte snacka, vad händer? Glid in lite burgare precis från ugnen. De här är varma. Okej, alltså jag känner min kagge här. Jag vilar 4 minuter då. Sen kommer jag hoppa på de här jävlarna som är varma och goa. Och sen därifrån ska vi kriga oss till ett rekord. Vad är rekordet ens på det? Alltså, finns något så här svensk rekord? Åh, gud, den flyger. Okej, fy fan. Alltså, jag trodde det skulle vara lättare. Men det var inte. Alltså, jag vet inte vad det är. Det blir bara samma grej. Men det är fett tufft, alltså, nu har jag fått i mig 12 stycken. Det är inte alls det. Jo. 11 var ditt rekord förut innan vi stoppade. Okej, nu har jag fått i mig 11. Nu ja. Käkar du nyss en till, då blir det 12. Då blir det 13. Det var det jag sa nu. Åh jävla, tja. Jag kan inte skratta så mycket, Kage. Där är 13, nummer 13, glider in nu. Åh fy fan, jag måste ställa upp. Alltså okej, okay. Alltså, helt ärligt, jag ska bring back nominations, nomineringar. Jag nominerar fucking Matkomma till att göra det. Matkomma, jag vill att ni kör en och en, inte i ett lag, utan ni kör en och en. Hur många cheeseburger kan ni klämma i er på en timme? Åh fy fan, för det här, vad är det här i en match? Det här är en riktig match, Matkomma, snälla bara gör det. Det är lall alltså, det är lall. Utom man sitter nu, kaggen bara hänger över så här. Kaggen över, hänger över kaggen. Då får du ont i kaggen. Så det är skönare upp och stå upp för kaggen. Bra tips i livet, det ger oss. Ja, någon under liksom. Nej alltså, det här är sjukt alltså. Det här går inte. Jo, det går, ska jag bara. Nu ringer ju cheeseburgaren. Nu är det så här, hur många cheeseburgare? 13. Nej, hur lång tid? 27 minuter. Shit alltså. Skärp dig. Tyst. Du. Matt Stoney. Vad ont du gör. Vad ont du gör. Det gör ont hur jag än står och sitter. Tänk att cheeseburger kan få dig att må så här skit. Får jag ta en till tugga? Nej. Det får du göra. Men bara en. Inte bara en, ja skönt. Men om du tar en tugga så får du jättegärna ta en till. Men du får inte ta två. Okej. 15 cheeseburgaren va? Eller? Åh, det är...
Du måste bara komma in i det här målet. Allt, alltså det sitter i huvudet också. Det här sitter inte i huvudet, det sitter i kaggen. Målet idag var ju att komma över 11 och det är gjort. Ja, men du ska inte tänka att du är klar där. Nej, men vad fan. Jag behöver lite motivation här. If he doesn't eat, you gotta be a little guy. If he eats, you gotta be strong. You will be like Conor McGregor. Jag vet faktiskt inte. Du fattar bara. Dans! Kommer inte det där ner på två tuggar, då kommer jag spara den här videon. Jag kommer e-maila Matt Stonys manager. Ja, nej, en. Nej. En, jo, jag kommer maila han. Det där är en tugga. Så. Så ja. Ta den här. Och ät. En stone i tugga. Hörru! Ja, alltså, ärligt nu. Jag har typ alla sånt dagen. Alltså, jag är typ rädd alltså. Jag måste ut. Det var typ så här jag kände mig på CrossFit. Nej. Fy fan. Jag har alla haft sånt i min mage. Nej, alltså på riktigt. Jag har aldrig någonsin haft sånt i kaggen. Nej, alltså, jag överdriver inte. Det här är det värsta jag har varit med om. Jag ångrar det. Jag ångrar det som fan. Jag kommer bli magsjuk alltså. Nej, jag har aldrig haft den här känslan innan. Det gör så ont i magen. Nej, jag kommer spy och skita samtidigt om jag går på toa. Kanske får du att må illa. Kolla på. Nej, jag vet inte. Kan du rapa så här med flit? Gör det tillräckligt många gånger, då kommer du komma att spya. Fan då. Kan du rapa in? Det räcker. Nu börjar jag få ont i kaggarna. Såja, sju min kvar! Jalla, kör! Det luktar skit här nu. Barn som vuxna, som gamlingar, gör inte det. Alltså jag skojar inte. Det här kan inte vara bra. Alltså jag har aldrig haft den här känslan i magen innan. Jag måste gå upp igen. Jag har glassbilen. Typ en isglass hade varit nice. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kom igen, kör, 2, 1. Det var den här 15:e cheeseburgern. Som det kaos med min kagge. Jag vet inte vad jag ska göra, för jag mår så jävla skit. Jag kan inte ens prata nu alltså. Jag kan inte ens snacka, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är lite rädd för min kagge. För det är bara dun, det är sån knivar som bara... Som du är gravid, en liten unge som sitter och sparkar. Ja, det känns typ så. Kockalina. 2. Kan det 9. Det är dags att... Hur mår kaggen? Jag mår bättre. Det var en rejäl paus. Du tog där. Ja, nej, jag har sovit. Jag är bara förvarnad att gör inte det här. Och när det blir stopp, då är det stopp. Man orkar inte mer. Jag åt en till, eller två till. Jag får se det ont i kaggen. Fy fan, ont är det. Jag andas här djupt. Jag utmanar matkommor till att göra det här. Ingen annan. Jag vill att matkommor ska testa det här, för de är vana att käka mycket mat. Ni andra, kolla bara på när folk gör det. Det är inte värt att testa. Glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera på kanalen nu. Vi är snart 300 000. Champignonsvampar. Nej, ska du ha sånt där ord nu också? Nej, jag skojar bara. Nej, fy fan. Det här kan inte ens vara. Nej, fy fan. Svampar vet du på Instagram. Ha det bra. Stäng av kameran.